where you are now. Hej! Alla människor är vackra och det kan jag visa på bild. Låt dig inspireras och komma och fånga din självkänsla så den boostas och du får visa att du är unik och att du är vacker. Det var väldigt roligt och spännande för att se vilka resultaten av bilderna. Och det blev väldigt konstiga och roliga och fina bilder. Ja, som man kan använda till senare företag eller vad man skulle göra. Ja, det var roligt. Hej! Jag vet att alla människor är vackra. Alla bara vill så kan jag fånga dem på bild. Det handlar om att leka, att man trivs framför kameran. Man kanske tar av sig lite grann. Vifta till håret en aning. Eller varför inte knäppa upp? Ta och knäppa upp en aning eller att skaka loss lite grann. Knip ihop rumpan, in med magen. Eller bara säcka ihop eller någonting. Men det handlar om att ha roligt. Får man det roligt under fotograferingen så kommer glimten i ögat att lysa igenom. Och då sitter bilden. Det är då alla människor blir vackra.